Exakt hur det går till där innan, och han går in och och så, det vet vi inte riktigt. faktiskt. Men vi vet ju att han sitter där helt ensam, han sitter med ryggen mot dörren och han har... har um, han har kommit in där helt enkelt, utan han blir, att han har sett det. blir mördad med ett skott som träffar honom i huvudet. Mm. Vi har båda arbetat mycket med det här fallet och det som följer härifrån det är väl Uppgifter från utredningen som vi har fått som vi bedömer som tillräckligt trovärdiga för att gå ut med.